Hej allesammans och varmt välkomna till ännu en vlogg. Jag tänker att vi vloggar idag igen, för att varför inte? Och som ni kanske ser så är jag inte hemma just nu, utan jag är hos frisören. Här har vi mannen, myten, legenden. Hair Talk by Sanna. Kan du ducka lite då? Ducka lite. Titta. Och hon ska nu fixa den här röran. Mitt hår har typ aldrig varit så här äckligt. Alltså så här, fästena har typ växt ut en kilometer och jag har så mycket produkter nu från plåtningen igår kvar i mitt hår, så det är asäckligt och risigt, men nu ska det fixas och jag tror att det ska kapas. Just jag till och med en slinga som åkt ut här. Fräscht. Alltså jag hade bestämt mig att kapa av skiten, men sen igår på plåtningen så lockade Vicky mitt hår så jävla snyggt, så då kände jag såhär, nej, jag behåller det här, men nu får du övertala mig att nu kör vi. Ja, det ska. När vi bestämt. Ja. Och ja, i värsta fall så ångrar jag mig och kanske vill ha långt hår till sommaren igen. Ja, men då sätter vi i det igen. Det är inte svårare än så. Men nu kör vi på lite förändring för fan. Okej, hörni, här är mitt helt naturliga hår utan löshår. Men det blir liksom inte mer misär än så här. Så att nu ska vi sätta in håret igen så att det blir lite tjockare, och jag vill nog ha lite längre än det här också. Jävla geni. Nu kanske ni tror att jag har gjort värsta megahoppet här i vloggen, för att vi sitter helt plötsligt hemma hos mig och dricker skumpa. Men sanningen är att jag har faktiskt inte gjort det, för direkt efter frisören så åkte jag hem hit. Grejen är att vi kom på, typ när jag satt i frisörsolen, att vi ville gå på Mr. French dagsfest idag innan Swedish House Mafia. Så det är därför vi sitter här nu. Och dricker bubbel. Så vi ska bara sitta och dricka det här nu, få lite feeling. Vi har ju musik i bakgrunden då, men jag kan ju ta det när jag vloggar, för då får jag inga pengar. Vi ska sitta och dricka, få lite feeling, sen ska vi dra till dagsfesten på Mr. French, få ännu mer feeling. Och ska vi sätta sådär räknare hur många gånger du säger feeling. Och sen efter dagsfesten så blir det raka vägen till Swedish House Mafia. Jag har inte ens sagt att jag ska dit ikväll, men det ska jag i alla fall. Så ni får hänga med på det här kalaset. Okej, skål. Skål. Jag ska visa er min outfit också. Okej, ursäkta röran, det har varit lite kaos idag. Men det här är min outfit. Jag har först en vit crop top, sen har jag en kavaj från herravdelningen över. Jag har ett par jeans från Weekday och sen tänkte jag ha klackar, men Maja informerade mig att det kanske inte är det smartaste valet idag, eftersom vi ska vara ute jävligt länge. Alltså nu ska vi först på dagsfest, sen ska vi på konsert och sen ska vi liksom ut efter det också. Så att jag tror inte mina fötter kommer palla att ha klackar hela dagen, så att det får bli sneakers. Det förstör den här looken lite, men ja. Och jag kommer köra med sadig väskan. Varför ni mig? Varför wish?
Nej men hallå på er och välkomna hem för i helvete. Alltså vart har ni varit? Ni som har följt min instastory vet vad jag pratar om. Jag lyckades ju då alltså supa bort den här vloggkameran. Den här pankvällen som ni precis har fått se. Och det var en ny nivå av bakisångest kan jag berätta för er. Att vakna upp och inse att kameran var borta som innehöll typ 1 timme och 40 minuter av ren och skär fylla. Men som tur är för mig och min karriär så lyckades jag få tillbaka min kamera med hjälp av en taxichaufför. Så jag är så jävla tacksam för det. Eller alltså kameran i sig skete typ i, men det var minneskortet. Alltså om det hamnade i fel händer, det hade fan varit värre än mina nakenbilder läckte alltså. Men den är tillbaka hos mamma sin och det tycker jag vi firar med att fortsätta den här vloggen lite till. Vad säger ni om det? Det är fred i alla fall, jag vet inte om jag sa det, men så är fallet. Och jag tänkte att jag kunde öppna lite paket med er nu. Jag kommer inte hinna gå igenom allt för att jag ska iväg, men jag tänkte att vi kunde öppna lite av det tillsammans i alla fall. Alltså jag vet typ inte vad det är i, förutom i det här stora bruna, då vet jag att det är mina kläder från min kollektion med Naked. Jag provar ju alla samples på Nakeds kontor innan de sätts i produktion så att de ska slippa skicka hem till mig, jag ska skicka tillbaka, vi ska skicka fram och tillbaka hela tiden. Så jag provar dem liksom på Nakeds kontor och sen när plaggen är helt färdiga så får jag dem hemskickade till mig, vilket de är nu. Och nu såg ni mycket av plaggen i min förra vlogg, men jag kan typ inte hålla mig att visa dem lite igen. Och lanseringen är förresten redan nu på tisdag den 14 maj. Så det här blir lite reklam för Naked då, men vi kör. Då ska vi se, vi kan ju börja med mitt, jag tror det här är mitt favoritplagg i hela den här kollektionen. Och det är de här snake-byxorna. Lite kroppade. Och sen kommer även det här bältet med, och det här är liksom snyggt att styla med andra plagg också. I samma mönster har vi även den här kjolen, också i snake som sagt. Skitsnygg. Vi har en matchande topp till kjolen, men de här går såklart att köpa helt separat. En body, det här är typ också lite snake-ish, men det är inte exakt samma print. Men alltså de här sitter så jävla snyggt på. Exakt samma body fast i ett Leo print. Alltså de här är så nice. Alltså för att gå ut i de här. Alltså vadå, och skit i min kollektion. Alltså se på det här, ni kommer aldrig se min annan tröja. Nej men alltså jag kan inte släppa den här tröjan. Alltså ser ni hur lycklig jag är eller? Det här är och förblir det bästa som har hänt mig. Hur som helst, jag har mer att visa. Jag har klickat hem såna här transparenta klackar. Så jävla coolt. Det här tror jag är någon inbjudan av något slag. Okej, nice. Det är alltså från Berns. Och de bjuder in till Berns terrassen som ska öppna. Fan vad trevligt. Här är en sån här skinntopp. Och den tror jag skulle vara skitsnygg att ha över en vit skjorta. Jag provar. Men alltså var inte det här lite ballt? Nu kommer vissa av er bara nej, men alltså ni är typ fel då. Det här var fan coolt. Alltså nu har jag dock yoga pants, så tänk bort det. Men alltså tänk till bara riktigt snygga klackar. Ja. Här har vi en skitnice grön crop top med luva. En till typ crop top, alltså ni fattar ju, jag älskar ju typ kroppade college tröjor och hoodies. Det är så jävla snyggt. Okej, men nu hörni måste jag lägga på ett call för att jag ska nämligen iväg. Jag vet inte varför jag la in någon jävla hal här mitt i allt. Men gillar ni sånt här när jag bara visar typ, ja men blandat skit som jag har beställt hem, så kommentera det så kan jag köra någon så här typ osponsrat hal i nästa video. Men det var allt jag hinner visa idag. Eller just, jag måste ju visa de här från kollektionen också. Jag släpper nämligen 2 smycken i den här kollektionen också. Så då är det först ett halsband. Där ser ni det. Hur gulligt. Sen släpper jag också sån här tripp-trapp-trull-ringar. Så om man har 3 hål på rad skulle de här vara skitsnygga. Jag har dock bara 2. Så jag funderar helt ärligt på att ta till hål i öra så jag kan använda alla de här. Men de går ju såklart att bara använda en och en eller 2 och 2. Nu har jag till exempel bara den minsta ringen i.
Okej, jag är så stressad nu. Jag ska iväg på en AV med min YouTube-crush. Ha, jag hinner inte säga mer än så. Ni får suga på den karamellen så får jag förklara sen. Det här är jag på mig i alla fall. Här ser ni byxan från kollektionen. Så det är ett linne med djup rygg och lackklackar. Shit, alltså ni blir verkligen inte av med mig. Jag ber om ursäkt. Men hur som helst, nu är det dagen efter. Och alltså jag älskar fan när jag får finnar typ här. Är det liksom ett rimligt beteende? Jag tror inte det. Men jag tror det handlar om att jag alltid vill ha haft någon slags leverfläck i ansiktet. Jag tycker det är så jävla fint. Så därför blir jag typ överlycklig när jag får finnar runt här. För att det är liksom därefter jag kommer. Hur som helst, förlåt för att det blev så stressigt igår. Jag tappade bort tiden helt och sen hade vi en bordsbokning. Och man ville helst inte komma sent när man träffar någon för första gången sådär. Men nu gjorde jag ju det ändå då. Men fan, jag måste ju typ berätta. Jag ställer ner, jag får kramp. Okej. Story time. Nej, men igår var jag då på min första dejt med min YouTube crush. Som sagt, Johanna heter hon. Och jag hittade hennes kanal för typ några veckor sedan, någon månad sedan. Och sen dess så har jag varit besatt av henne. Ni måste kolla in hennes kanal. Jag kan skriva den här någonstans. Hur som helst, jag börjar följa henne exakt överallt. Sen slide in hennes DM. Och skriver något i stil med vi måste ses. Det fattar ju alla. För alltså när jag kollade på hennes video så kände jag bara ja, ja, ja. Vi är i princip samma person. Och det här känns bara så rätt. Och jag inser nu att jag låter som en fullt utvecklad psykopat. Nej men ärligt då, jag får frågan typ varje dag om hur man träffar nytt folk och hur man ska få nya vänner. Och vad fan, gör som jag, alltså våga skriv. Är det någon ni känner så här, vet du vad, du och jag hade klickat så jävla bra. Ja men chansa, skriv, hör av dig. Alltså jag blir skitglad när nytt folk hör av sig till mig och typ frågar om en fika eller en lunch. För jag är så öppen för att träffa nytt folk. Alltså speciellt när jag bor i en ny stad och så. Jag tycker att det är skitkul att träffa nya människor. Så det var det jag var iväg på igår helt enkelt. Men jag filmade inte så mycket som ni såg för jag kände inte att jag ville att det skulle bli ett avsnitt ur hemliga beundrare. För det var liksom så det kändes när jag gick in där. Bara, hej Johanna, det är jag som är din hemliga beundrare. Alltså fy fan. Men nu promotar jag det här nu. Att kompisdejta mera. Men nu är det som sagt lördag och jag ska nu ta ett tåg hem till Gävle för att luncha med Cornelia och sen ikväll så ska jag fira två kompisar som har fyllt 20. Häng med. Kom igen, det blir kul. Okej, outfit. Jag ser för fan ut som Kanye West typ. Ja, hur som helst. Jag har först typ världens största beige hoodie. Och sen har jag de här jeansen. Jävligt snygga. De har en sån här slits här ned till. Vilket gör dem assnygga. Och sen har jag bara ett par vita sneakers. Och sen här under, ja, har jag en vit t-shirt bara. Men mot Gävle då? Gumman! Nu käkar vi. Det finns ju en laxsallad som du har. Men du kommer för fan inte hit för att äta sallad, Cornelia. Nu har alltså jag och Cornelia slagit oss ner för en lunch. En liten bubbellunch. Ni minns säkert henne från tidigare om ni har följt mig. Hon är även kallad Stela Cornelia. Nej men här har ni henne. Allvarligt, när var du senast med på min kanal? 2016. Mm. Det låter väl rimligt eller? Mm. Fortfarande lika stel. Får jag göra en varsin drink som ni får smaka på? Ja. Absolut. Gillar ni söta? Ja. Du gillar söt? Eller? Vad gillar jag? Jag vill ju ha kaffe. Kan inte hända det? Så är bara jag. Okej, ja. Det är en av varierna så får ni smaka. Ja. Vill du förklara vad du käkar eller? Ja, då kan. Vegetarisk bulle. Stora pommes. Och så har vi lite espresso martini, vi har lite bubbel, vi har en söt somrig drink, jag har en ryggbiff med aioli och bea. Tack.
Alltså jag är så exalterad. Du är så söt. Ja, tack. Men du Cornelia, jag vill verkligen se dig full i kväll. Det var fan länge sedan. Try me. Ja, I will. Alltså behöver vi kasta i det maten. Nej. Without you and I just can't be. Without you, baby, want you all night long. Want you all night long. Tell me, why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be. Without you, baby, want you all night long. Want you all night long. Want you Okej hörni, klockan börjar närma sig fest. Mitt favoritklockslag. Och så här ser jag ut. Jag har den här skinntoppen som jag visade igår. Och sen så är kjolen min kollektion. Och den var typ lite stor på mig. Så då var jag så smart att jag tog bältet som kommer med byxan från min kollektion. Och parade det med den här kjolen. Och det blev asbra. Så, this is my look. Och nu är jag så redo man kan bli att fira mina vänner. Så häng med! Hallå där! Okej, här sitter jag då. Du tar lite champagne. Sen tar du. Men vilket du får. Min måste är varmt välkommen till den här sjukt härliga söndagen. Jag kom alltså hem 7:30 i morse. Vad hälsosamt. Alltså min mamma och pappa gick liksom upp för dagen när jag kom hem för kvällen. Ja, man är ju en livslevande legend helt enkelt. Nej, men som ni kanske kan räkna ut så är jag lite smått bakfull idag. Så därför tänkte jag ta oss till lite bättre tider. Jag tänkte göra en throwback till en resa som jag gjorde i början av det här året. Ni vet när jag var i Australien och Bali tillsammans med Go Explore. Jag har ju pratat om Australien men jag har inte visat Bali-delen än. Så det tänkte jag göra här idag. Så den här delen av videon blir då också i samarbete med Go Explore. Men jag har inte överdrivit mycket content från just Bali. För vi var bara där i typ 2-3 dagar. Men jag kan ju säga att vi njöt. Oj, oj. Oj, vad vi njöt. När vi kom fram i alla fall så var det rätt sent. Så det enda vi hann göra den här kvällen var att käka middag. Och jag minns att den här pastan var hur god som helst. Och vi käkade faktiskt med, ja men våran guide kan man väl kalla det. Det var en tjej som
visade mig och Hedvig runt, tog med oss på lite olika grejer, visade lite olika delar av Bali helt enkelt, vilket var en enorm trygghet för oss, för att vi hade ju ingen koll, för ingen av oss hade varit där tidigare. Sen eftermiddagen så tog hon med oss på en balinesisk dansshow, och ja, vad ska man säga, det var intressant, minst sagt. Alltså jag har verkligen aldrig sett något liknande, men nu har jag i alla fall fått en hel del inspiration till hur jag ska dansa på Spy Bar nästa gång. Dagen efter vaknade vi upp med frukost som de kom med till våran villa. Alltså vi bodde så sjukt mysigt, vi hade liksom pool direkt utanför dörren och det var bara fullt med palmer och ja men asoft. Och efter frukosten skulle vi be oss till Monkey Forest, vilket är ett sjukt populärt ställe. Och det är även, precis vad det låter, en skog fylld med apor helt enkelt. Jag kommer ihåg att jag blev skitnöjd när vi kom fram dock, för att det stod typ skyltar att man absolut inte fick kolla aporna i ögonen. Och om en apa skulle närma sig så får man absolut inte springa. Så jag gick liksom runt och var skiträdd hela vistelsen för att bli attackerad av en jävla apa, men... Det var cool, lugnt, och det var faktiskt helt brutalt vackert där inne, så det jag skulle säga var värt ett besök. Och efter aporna så hittade vi en marknad precis i min smak. Och sen käkade vi en liten härlig lunch. Och sen hörni, var det alltså dags för ett yogapass. Och här kände jag bara, hjälp mig. För alltså är det något jag är, så är det stel. Men alltså jag älskade skiten, jag vet inte vad det var, men jag blev så sjukt avslappnad av det här. Jag känner mig som en ny människa efteråt. Så att yoga är typ absolut något jag skulle vilja prova på igen och typ fortsätta med hemma i Stockholm. Jag kommer liksom ihåg att jag somnade som en gud efter det här. Jag var så lugn i hela kroppen. Dagen därpå hann vi först fånga lite morgonsol. Och sen skulle vi besöka ett tempel som kallades Holy Water. Och när vi kom fram hit så fick vi en outfit som gjorde att vi såg ut som vandrande julgranar. Men det här var något man var tvungen att ta på sig när man skulle gå ner i det heliga vattnet. Och om jag förstod det våran guide berättade för oss rätt, så är tanken att man ska rena sig i det här vattnet. Så man gick ner och tvättade håret och ansiktet i de här olika duscharna som ni kanske ser. Och sen samtidigt så... skulle man önska något som man vill skulle slå in. Och liksom, ja men hålla ihop händerna och be, antar jag. Det här var i alla fall en sjukt fin upplevelse som jag är fett tacksam att jag har fått göra. Det kändes typ mäktigt på något sätt. Och det sista vi fick göra på den här resan var att besöka Go Explorers sköldpaddscenter. Och här har de alltså samlat in sköldpaddor som, ja men har blivit skadade på något sätt. Och sen så behandlar de dem tills de kan släppas ut i det fria igen. Och när vi väl var här så fick vi berättat för oss vad all plast i haven faktiskt gör mot just sköldpaddan. Och varför vissa sköldpaddor aldrig skulle överleva i det fria. Det var faktiskt sjukt lärorikt och verkligen en ögonöppnare. Men det var faktiskt allt jag hade från Bali och resan tillsammans med Go Explore. Tillbaka till verkligheten. Nu ska jag iväg och ha
krismöte med tjejerna. Och sen ska jag bara överleva den här söndagen. Åh, fy fan. Men det är också dags för mig att avsluta den här vloggen. Äntligen, tänker väl ni. Alltså, ni kommer aldrig vilja se mig igen efter det här. Men tack som fan för att ni har kollat i alla fall. Puss på er.